Varmt välkomna allesammans till premiären av VOKA 21, Fulla pastorats nya samtalsserie. VOKA står för samtal och 21 står för det året som vi är i, 2021. Samt hur länge det här samtalet kommer att pågå, nämligen 21 minuter. Första gästen är som vi har aviserat tidigare. Annika Erlandsson Olsson, diakon i Kulla pastorat. Sitter stationerad, kanske man kan säga, i Viken. Ja, och jag och Annika kommer att prata om kyrkans roll i samhället, kyrkans utmaningar inför framtiden och hur kyrkan kan möta de behov som vi ser finns. Annika, diakon. Det ordet, den rollen, det yrket har nog många hört. Men vad gör en diakon egentligen? Ja, vi kan ju göra väldigt mycket olika saker. Men diakoni betyder tjäna. Så man kan väl säga det som är gemensamt för alla diakoner. Det är att vi är en utsträckt hand till människor som behöver ett extra stöd på vägen. Just där och då i deras situation. Vi brukar också säga att vi jobbar med hopp, att det finns alltid möjligheter att starta om, att det aldrig är kört. Du har jobbat länge som diakon och i kyrkan generellt. Vad skulle du säga är fördelarna med att vara länge på en och samma plats? Den stora fördelen är ju kontinuitet och igenkännande när man befinner sig i en och samma by, församling under lång tid, så skapar man ju många och också djupa relationer, vilket gör att ibland också att det kanske är lättare för människor att söka kontakt när man känner igen och att man inte är främmande och ny. Plus att man också följer byns utveckling. Det händer ju mycket under åren. Absolut. Och de här, hur många år är det? Ja, vill du berätta det? Jag tänkte inte du skulle fråga, men det är 31 år. Och mina första år, 2-3 år, så började jag som pedagog i kyrkan. Och sen så kände jag att det var samtalet som lockade, mötet med människan. Och jag kände att jag ville ägna mer tid åt det. Och så hamnade jag på diakonin. Mm. Och utbildade mig till diakon. Om du tänker tillbaka de här åren som är många. Hur skulle du säga att din roll har förändrats? Eller hur samhällets syn kanske på din roll har förändrats under de här åren? Man kan väl säga att för 20 år sedan så var kanske kyrkans plats lite mer självklar. Idag får vi arbeta lite mer för vår plats. Göra oss förtjänta av platsen också. Jag tycker att det är rätt så bra. Man blir lite mer eftertänksam och funderar på vad är kyrkans roll? Var ska vi agera och var ska vi inte agera? Och det handlar om en ödmjukhet när vi också är inne på andras arenor och rör oss. Att vi inte bara liksom tror att vi kan brövla på så att säga. Utan det handlar om en lyhördhet och en samverkan. Så att vi är en del, en naturlig del i samhället. Du möter ju trots de här trösklarna du beskriver att det kanske ser annorlunda ut än vad det liksom gjorde för några år sedan och sådär. Så kommer det ju många människor i olika åldrar till kyrkan som du möter. Mm. Vad tror du att det trots allt är som gör att de väljer att komma till just dig i det här fallet? Det handlar kanske inte så mycket just om mig som person, utan det handlar om det avtrycket som Svenska kyrkan har satt i vår by, i vårt pastorat. Att man har fått en positiv bild av kyrkan och där kyrkan fortfarande har ett stort förtroende. Och det ska vi vara jättestolta över och förvalta väl. Men också lite grann såklart som jag var inne i, där man har ett igenkännande att det är lättare att komma när tröskeln inte blir lika hög som den kan bli annars. Men förtroendet finns ändå för Svenska kyrkan och det ska vi vara glada och stolta för. Mm. Hur ser en liksom arbetsdag ut för dig? Kan det
Kan du beskriva vad den skulle kunna innehålla sådär, om du fick komponera ihop så att man får en bild av hur Ja, dagarna ser ut? det kan vi ju försöka knåpa ihop. När det inte är pandemitid, när det är lite mer som vanligt, så är det ju så att vi har ju en verksamhet igång i vår kyrka på ett annat sätt. Och jag har ju förmånen att ha en väldigt stor bredd på innehållet. Så det kanske börjar med att jag träffar lediga föräldrar med småbarn där vi samtalar tillsammans var de befinner sig i sitt liv just då. Samtidigt så kanske jag får fara upp till skolan och är med på en nätverksgrupp där polis och socialtjänst tillsammans med skolan samverkar för att se hur är läget bland våra ungdomar i byn. Finns det några orosmoment? Kan vi hjälpas åt? Sen så kanske jag gör ett hembesök hos en äldre dam eller herre som behöver lite sällskap. Jag kan också ha ett mer själavårdande samtal där någon uppsöker mig aktivt för samtal. Ja, typ så. Och så lite konfirmander efter det kanske. Ja, varierat skulle man kunna säga. Absolut, och väldigt roligt och ja, värdefullt jobb för mig. För jag känner att det ger mig så mycket personligen att jag får möta så många människor i deras olika skede i livet. Det är lyxigt. Man pratar ju ofta om det här att Sverige är världens mest sekulariserade land och kyrkan, som du var inne på, har tappat sin liksom självklara roll och status kanske i samhället. Men ändå bland dem du möter, vad skulle du säga att kyrkan betyder för dem? Vilken typ av behov kan vi vara med att möta upp som kyrka bland de människor som kommer till oss eller som vi kommer till? Ja, alltså kyrkan betyder såklart väldigt mycket olika individuellt för människan beroende på vilken situation den står i. Men jag tror att det som vi kan möta upp, det är ju att ta människan på allvar, att lyssna in, var finns du, vad är ditt behov, är det något vi kan hjälpa med, till med, eller så kanske det är så att man kan vara en vägvisare och peka vidare att de behöver gå till någon annan för att få hjälp. Jag tror att det är många, de flesta av oss bär på en tro, men man kanske tycker det är lite jobbigt att sätta in den i ett speciellt fack. Och kyrkan har fortfarande lite fördomar och trösklar och liksom plöja ner. Vi som är inne i sammanhanget tycker inte vi har några trösklar, men det måste vi fortsätta övertyga alla om att det är faktiskt så att det är lättare att komma in i kyrkan än vad man tror. De här samtalen som kyrkan erbjuder och som att vi är noga med att berätta att vi har, dels finns det ju jourhavande präst på nätter och sådär. Men också att det är ganska lätt att komma in till när man vill ha någon att prata med och behöver det. De här små rummen som vi erbjuder, vad tänker du att det kan ha för plats hos någon som är i ensamhet eller när livet har gått sönder? Jag tror det är oerhört värdefullt. Först ska man komma över tröskeln och våga ta kontakt. För jag tror att vi är tillgängliga och lätta att få tag i. Utan det handlar ju mer om att individen måste ta beslutet att nu ska jag söka kontakt. Det vi kan möta upp med och det som är vår profession, det är ju att vara lyssnande, inkännande och att hela tiden ta människan på allvar. Att ge människan tid. Och det tror jag att vi alla behöver någon gång i livet. Att bli lyssnade på utan att bli värderade. Utan att bli bedömda på något negativt sätt. Utan där man kan fritt ur hjärtat tala utan att känna att man behöver hålla inne någonting. Och vi har ju vår tystnadsplikt, vilket människor tycker är tryggt. Och som jag sa innan, att inte döma, att inte lägga på någon skuld och skam, utan att inte ha de värderingarna, utan att låta människan själv få prata ut högt och tydligt vad som trycker på. Och sen kan vi börja samtala. Precis.
Vi brukar ju tala i kyrkan om ibland att Gud finns mellan oss. Att när vi möter upp varandra, där finns kärleken, där finns Gud. På vilket sätt tycker du att det blir tydligt i mötet med människor som du är med om? Utan att man kanske pratar om det explicit, utan att det liksom bara händer i alla de här små, små gudstjänsterna nästan, kan man ju kalla det, som det är när vi möts. Mm. Alltså jag tror Guds närvaron är där såklart hela tiden, men den blir extra påtaglig när man vågar ha tillit, när man vågar vara där i en människas liv när det är som svårast, utan att bli rädd och gå därifrån. Då sker det någonting mellan oss människor som möts. Och jag menar, vi i kyrkan har de mest fantastiska redskapen att använda oss av. Det vill säga vår grund, att vi har lika värde, kärleken, respekten och Guds kärlek som bär. Och som jag har varit inne på innan, att hela tiden att det finns möjlighet att vända blad och gå vidare. Och de här magiska ögonblicken när man känner att en människa blir trygg på något vis. För mig är det något som är gudomligt. Det är de här små rummen, kan man säga. Sen om vi liksom vidgar perspektiven lite och ser på kyrkans roll kanske i samhället. När vi samarbetar med andra instanser, om vi säger så. Jag vet att du är engagerad i POSUM-gruppen i Höganäs kommun. Mm. Där vi är en av flera aktörer som hjälps åt. Mm. Kan du berätta lite om det? Vår roll där? Ja, det är fantastiskt fint att vi kan vara med och samverka där tillsammans med räddningstjänst, socialtjänsten och primärvården och även med kommunen och skolan. Och där vi har vår profession och där jag också är överväldigad och glad över att de andra verkligen räknar med oss också. Mm. När det uppstår en situation i vårt samhälle som vi helst vill slippa, det vill säga en större katastrof, någonting som påverkar oss alla i ett större sammanhang, så finns vi där som kyrka som en självklar aktör med vår profession, med våra lokaler att tillgå om det skulle behövas och med alla oss människor som jobbar i Svenska kyrkan i kommunen. Vi kan använda som ett redskap, en bank att ta av för att hjälpas åt för att återställa hälsan i samhället, både psykiskt och den liksom, omsorgskänslan tills såret är läkt, så att säga. Mm. Det är alldeles fantastiskt att få vara med i en sån konstellation som kyrka, eller hur? Mm. Verkligen, verkligen. Och det är så fint att se att oavsett vem vi arbetar för så vill vi samma sak. Det vill säga att vi ska ha ett välmående, välfungerande samhälle som både ser till det stora perspektivet men också som ser till den lilla, lilla individen. Att alla ska liksom må väl. Och där vi kan hjälpas åt och fånga upp varandra och sätta in varandras kunskap när det behövs. Otroligt. Svenska kyrkan har ju drygt 5 miljoner medlemmar fortfarande. Det vet vi om. Det är många. Ja, vi är jättemånga. Sveriges största organisation, så är det ju. Medlemsorganisation. Vad tror du det är som gör att man fortfarande tycker att det känns relevant att ha kvar sitt medlemskap i kyrkan? Oj, det är en stor fråga. Nej, men jag tror ändå, precis som vi pratade om förut, att vi har fortfarande ett stort förtroendekapital som vi som arbetar, anställda i Svenska kyrkan, måste fortsätta att förvalta väl. Men det känns som många människor tycker det är något fint att kyrkan finns där i byn, även om jag inte har tid att gå dit själv eller tid att engagera mig i någon grupp, så vill jag ändå vara delaktig som medlem. Vårt stora utbud med musik, den kulturella liksom sidan, våra vackra byggnader, möjligheten att kyrkan är öppen, att man kan komma in på dagtid, tända ett ljus och få uppleva det här vackra rummet
i sin ensamhet och ha sin egen tid med Gud. Alla de här små sakerna, plus att man kanske har haft en personlig kontakt med en svår situation och att man upplevde att man fick hjälp eller att man har en vän som har blivit hjälp. Mm. Alla de här små bitarna gör, tror jag, att man fortfarande vill vara med och bidra så att vi kan få fortsätta vara en kyrka mitt i byn, mitt i samhället. I Viken där du finns så är ju verkligen kyrkan mitt i byn, eller mitt i den ursprungliga byn kanske vi ska säga. Med kyrktornet som reser sig som någon sorts garant för kanske tillit och hopp och så. Även om man inte har steget och går in kanske så ringer klockorna, man ser tornet. Och att det har liksom någon sorts, tänker jag, sammanhållande kraft. Både för byns folk men också i varje människa. Att där finns det. Mm, mm. Otroligt vacker bild liksom av någonting som man kanske behöver men inte tar en aktiv del av. Men det finns där. Och de flesta människor har på något vis fått någon kontakt med kyrkan. Även om man inte är så aktiv. Det är liksom ett dop, en vigsel, en begravning, en skolavslutning, en konsert, ett studiebesök. Och att det är något fint som att det fortgår. Precis. Vår ärkebiskop Antje Jackelén brukar säga att kyrkans utmaningar är de samma som samhället i övrigt. Det tycker jag är en vacker bild av att vi är en integrerad eller vill vara en integrerad bild av i det samhället som vi lever. Men om du skulle reflektera lite kring kanske mer lokalt, vad tror du att kyrkans utmaningar och då, därmed också samhället naturligtvis står inför? Vi har redan liksom prövat kan man säga i med den här pandemin, men hur ser du framåt? Ja, jag ser ju framåt med tillit. Men jag tror att det handlar om att vi som kyrka måste härda ut. Att vi som kyrka inte får sluta tro på att vi är kyrka. Att vi blir rädda när det går lite upp och ner. Och jag tror att vår utmaning är att vi inte heller får bli för, vi får aldrig bli introverta, utan vi måste titta utåt hela tiden för att se var är samhället nu. Jag håller med dig Stina att det är verkligen så att vi ska vara med i samhället även om vi har vår kyrkroll också, men vi måste vara en del i samhället, för kyrkan är ingenting om vi inte har människor. Då är det bara en död byggnad. Så kyrkan för mig är ju varje människa. Så det handlar om att vara uppmärksam, att följa, precis som Antje säger, samhället. Men också ha tilliten att våga tro på att vi är kyrka. Och när inte vi orkar tro, så tror fortfarande Gud på oss, så att vi inte glömmer det. Och det här är ju en utmaning. Det är en utmaning för alla organisationer i vår samtid. Både alla ideella organisationer som bygger på att frivilliga ska liksom känna tillräckligt engagemang för att kunna liksom bidra på sina sätt. Och det är klart att kyrkan har samma utmaningar som alla andra organisationer just i det avseendet. På vilket sätt tror du att det man pratar om i kyrkan, alltså de frågorna som vi pratar om, skiljer sig från det som man pratar om kanske på andra ställen? Finns det någonting som är speciellt med vad de existentiella frågorna liksom kan göra för en människa? Alltså jag tror det som är specifikt för kyrkan eller för den kristna tron, det är ju vår eviga kamp med att inte ge upp mot det som är mörkt och svårt. Att vi hela tiden har ljuset, hoppet, fortsätter tro på kärleken. Vi lever ju en tuff tid med många mörka bilder som målas upp hela tiden. Och jag tror att vår roll är att vara de här ständiga ljusbärarna. Och våga också fånga de svåra frågorna, de mörka frågorna som man kanske stoppar under mattan i många
sammanhang. Mm. Att vi också vågar lyfta det när det blir obekvämt, när det blir orättvist. Det är också mycket det som diakonin handlar om, att våga stå upp för det där som ska, den där människan som gärna ska puttas undan eller som inte är riktigt rätt, som inte ska synas. Att hela tiden peka på att alla ska synas. Och även den som har mycket mörkt i sig ska få synas. Och kanske som du sa där i början, att våga stå kvar i när det liksom, när alla andra sviker eller det blåser snåla vindar. Mm. Att vi står kvar. Mm. Och det upplever jag ofta i min yrkesroll. Eller rättare sagt, jag får frågan att hur klarar du att befinna dig i den svåra situationen? Vad kunde du säga eller göra? Mm. Och då brukar jag bara säga att jag kan inte säga så mycket egentligen. Jag kan inte göra så mycket, men jag kan stå kvar. Och jag tror det är det som vi alla människor måste lära oss. Att vi måste våga stå kvar även när det blir svårt. Att vi står där som ett gott stöd för varandra. Även när det är lite obehagligt. Eller, ja. Det får bli slutorden för det här samtalet. Som nog har dragit över några sekunder efter 21 minuter. Stort tack Annika för att du vill dryfta och reflektera tillsammans med mig. Tack för att jag fick vara med.